som indianerna hade gjort. Som Då indian. går vi försiktigt där. Medan de säger. Så här går vi ner där. Men då måste vi ta ett stort kliv här över sidan. Upp då. Det går rakt fram där. Bra. Kom här. Här. Det går där. Där. Då är vi klara. Oj, oj, oj. Och så, nu kommer vi upp på den lilla skrevan här. Kommer upp. Bra. Bra. Oj, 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 oj. Och jag också kommer. Det där går ju jättebra. Tänk att jag också kommer. Herregud. Tack Liv för att du drog upp mig. Kommer upp här då. Det är bra när du skjuter ifrån sådär. Så vet du att du kommer.